Gym. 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 Tråkig. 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 Hata. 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 Riva. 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 Tidigt. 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 Läsa. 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 Få. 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 Kinesisk. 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 Innehålla. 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 Tvätt. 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 Gym. Gym. Tråkig. Tråkig. Hata. Hata. Riva. Riva. Tidigt. Tidigt. Läsa. Läsa. Få. Få. Kinesisk. Kinesisk. Innehålla. Innehålla. Tvätt. Tvätt. Burk. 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 Vilja. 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 Tabell. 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 Teater. Teater. Teater.
teater yr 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 glans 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 vana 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 uttrycka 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 dött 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 detta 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 burk burk vilja vilja tabell tabell teater teater yr yr glans glans vana vana uttrycka uttrycka dött dött detta detta utanför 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 rörelse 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 populär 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 ordbok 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 dagligen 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 jordnöt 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 bita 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 varje varje
Varje. Varje. Orsak. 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 Tal. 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 Utanför. Utanför. Rörelse. Rörelse. Populär. Populär. Ordbok. Ordbok. Dagligen. Dagligen. Jordnöt. Jordnöt. Bita. Bita. Varje. Varje. Orsak. Orsak. Tal. Tal. Verklig. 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 Blåsa. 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 Säga. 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 Klaga. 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 Sopa. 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 Sten. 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 Elfte. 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 Önskar. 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 Mellan. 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 Ge. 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 Verklig. Verklig. Blåsa. Blåsa. Säga.
Säga. Klaga. Klaga. Sopa. Sopa. Sten. Sten. Elfte. Elfte. Önskar. Önskar. Mellan. Mellan. Ge. Ge. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Linje. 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 Hammare. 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 Skylt. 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 Förstå. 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 Arbete. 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 Bättre. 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 Flera. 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 Försiktig. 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 Intressant. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Linje. Linje. Hammare. Hammare. Skylt. Skylt. Förstå. Förstå. Arbete. Arbete. Bättre. Bättre. Flera. Flera. Försiktig. Försiktig. Intressant. Intressant.
mot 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 verka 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 resa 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 läsa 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 hosta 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 elev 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 tecknad serie tecknad serie tecknad serie tecknad serie stiga på stiga på stiga på stiga på stå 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 trött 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 mot mot verka verka resa resa läsa läsa hosta hosta elev elev tecknad serie tecknad serie stiga på stå stå trött trött mäta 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 sur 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 fortsätta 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 hoppa hoppa hoppa
Hoppa. Dator. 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 Ingång. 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 Vägra. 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 Som. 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 Dam. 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 Först. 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 Mäta. Mäta. Sur. Sur. Fortsätta. Fortsätta. Hoppa. Hoppa. Dator. Dator. Ingång. Ingång. Vägra. Vägra. Som. Som. Damm. Damm. Först. Först. Nysa. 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 Skapa. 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 Tung. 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 Bära. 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 Basketboll. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Näsduk. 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 Tryck. Tryck.
Tryck. Tryck. Bubbla. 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 Kasta. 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 Nysa. Nysa. Skapa. Skapa. Tung. Tung. Bära. Bära. Basketboll. Basketboll. Känna till. Känna till. Näsduk. Näsduk. Tryck. Tryck. Bubbla. Bubbla. Kasta. Kasta. Ögonblick. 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 Skjuta. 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 Lopp. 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 Fred. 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 Vägg. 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 Motsatt. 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 Lim. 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 Blyg. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Förvirra. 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 Ögonblick. Ögonblick. Skjuta. Skjuta. Lopp.
Lopp. Fred. Fred. Vägg. Vägg. Motsatt. Motsatt. Lim. Lim. Blyg. Blyg. Lägga märke till. Lägga märke till. Förvirra. Förvirra. Åttonde. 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 Plocka. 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 Begränsa. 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 Smak. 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 Gåva. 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 Värdefulla. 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 Ytterligare. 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 Annan. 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 Nämna. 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 Högskola. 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 Åttonde. Åttonde. Plocka. Plocka. Begränsa. Begränsa. Smak. Smak. Gåva. Gåva. Värdefulla. Värdefulla. Ytterligare. Ytterligare. Annan. Annan. Nämna. Nämna. Högskola. Högskola.
Medicin. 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 Grov. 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 Även. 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 Hantera. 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 Hav. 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 Klot. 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 Sådan. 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 Mest. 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 Ingenjör. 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 Privat. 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 Medicin. Medicin. Grov. Grov. Även. Även. Hantera. Hantera. Hav. Hav. Klot. Klot. Sådan. Sådan. Mest. Mest. Ingenjör. Ingenjör. Privat. Privat. Liv. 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 Sylt. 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 Förlåtelse. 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 Hitta. Hitta. Hitta.
Hitta. För. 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 Några. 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 Paraply. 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 Palats. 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 Skynda. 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 Feber. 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 Liv. Liv. Sylt. Sylt. Förlåtelse. Förlåtelse. Hitta. Hitta. För. För. Några. Några. Paraply. Paraply. Palats. Palats. Skynda. Skynda. Feber. Feber. Lägga. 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 Ambulans. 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 Mod. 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 Utländsk. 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 Önskan. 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 Berättelse. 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 Skillnad. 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 Mirakel. Mirakel.
Mirakel. Mirakel. Räkna. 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 Huvudstaden. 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 Lägga. Lägga. Ambulans. Ambulans. Mod. Mod. Utländsk. Utländsk. Önskan. Önskan. Berättelse. Berättelse. Skillnad. Skillnad. Mirakel. Mirakel. Räkna. Räkna. Huvudstaden. Huvudstaden. Spendera. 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 Dessa. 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 Mörk. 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 Aldrig. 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 Unge. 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 Traditionell. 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 Maj. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Badrum. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Spendera. Spendera. Dessa. Dessa. Mörk.
Mörk. Aldrig. Aldrig. Unge. Unge. Traditionell. Traditionell. Maj. Maj. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Badrum. Badrum. Dela med sig. Dela med sig. Spika. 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 Pris. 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 Förvänta. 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 Rädd. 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 Sjö. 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 Postkontor. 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 By. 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 Förmån. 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 Potatis. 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 Föra. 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 Spika. Spika. Pris. Pris. Förvänta. Förvänta. Rädd. Rädd. Sjö. Sjö. Postkontor. Postkontor. By. By. Förmån. Förmån. Potatis. Potatis. Föra. Föra.
Funde. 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 Dåtid. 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 Billig. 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 Galen. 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 Insekt. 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 Form. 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 Strand. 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 Arg. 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 Antingen. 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 Vänta. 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 Funde. Funde. Dåtid. Dåtid. Billig. Billig. Galen. Galen. Insekt. Insekt. Form. Form. Strand. Strand. Arg. Arg. Antingen. Antingen. Vänta. Vänta. Bild. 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 Klart. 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 Tillräckligt. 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 Olja. Olja. Olja.
Olja. Rädsla. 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 Krypa. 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 Rusa. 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 Sitta. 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 Rymden. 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 Flytta. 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 Bild. Bild. Klart. Klart. Tillräckligt. Tillräckligt. Olja. Olja. Rädsla. Rädsla. Krypa. Krypa. Rusa. Rusa. Sitta. Sitta. Rymden. Rymden. Flytta. Flytta. Lyssna. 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 Fly. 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 Låta. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Kära. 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 Vår. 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 Kök. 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 Vaken. Vaken.
Vaken. Vaken. Tallrik. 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 Undra. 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 Lyssna. Lyssna. Fly. Fly. Låta. Låta. Ansluta sig. Ansluta sig. Kära. Kära. Vår. Vår. Kök. Kök. Vaken. Vaken. Tallrik. Tallrik. Undra. Undra. Sjätte. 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 Företag. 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 Bygga. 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 Kust. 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 Flitig. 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 Måste. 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 Kopia. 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 Behöver. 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 Bli. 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 Storlek. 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 Sjätte. Sjätte. Företag. Företag. Bygga.
Bygga. Kust. Kust. Flitig. Flitig. Måste. Måste. Kopia. Kopia. Behöver. Behöver. Bli. Bli. Storlek. Storlek. Halv. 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 Varg. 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 Marknadsföra. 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 Fruktansvärd. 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 Växa. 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 Dra. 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 Endast. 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 Datum. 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 Förlåta. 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 Favorit. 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 Halv. Halv. Varg. Varg. Marknadsföra. Marknadsföra. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Växa. Växa. Dra. Dra. Endast. Endast. Datum. Datum. Förlåta. Förlåta. Favorit. Favorit.
bakom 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 snälla du snälla du snälla du snälla du ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar huvudvärk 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 egen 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 kartunge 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 olika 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 tur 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 hungrig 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 fält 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 bakom bakom snälla du ha kvar huvudvärk huvudvärk egen egen kartunge kartunge olika olika tur tur hungrig hungrig fält fält delta i delta i delta i delta i århundrade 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 bredvid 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 granne granne granne
Granne. Ingenting. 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 Säck. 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 Segla. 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 Fasten. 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 Ont. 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 Mitten. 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 Delta i. Delta i. Århundrade. Århundrade. Bredvid. Bredvid. Granne. Granne. Ingenting. Ingenting. Säck. Säck. Segla. Segla. Fasten. Fasten. Ont. Ont. Mitten. Mitten. Smärta. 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 Himmel. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vissa. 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 Semester. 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 Blockera. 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 Ljuv. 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 Tillsammans. Tillsammans.
Tillsammans. Tillsammans. Garderob. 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 Tillförsel. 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 Smärta. Smärta. Himmel. Himmel. Vem som helst. Vem som helst. Vissa. Vissa. Semester. Semester. Blockera. Blockera. Ljuv. Ljuv. Tillsammans. Tillsammans. Garderob. Garderob. Tillförsel. Tillförsel. Kontanter. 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 Utsökt. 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 Fylla. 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 Spindel. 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 Generad. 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 Också. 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 Språk. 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 Låt. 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 Golv. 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 Högt. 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 Kontanter. Kontanter. Utsökt. Utsökt. Fylla.
fylla spindel spindel generad generad också också språk språk låt låt golv golv högt högt höra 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 bra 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 om inte att göra om inte att göra om inte att göra om inte att göra skatt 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 metall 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 helikopter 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 lämna tillbaka lämna tillbaka lämna tillbaka lämna tillbaka massa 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 runt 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 fixera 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 höra höra bra bra om inte att göra om inte att göra skatt skatt metall metall helikopter helikopter lämna tillbaka massa massa runt runt fixera fixera
Höja. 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 Reparera. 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 Korrekt. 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 Komisk. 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 Hylla. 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 Trevlig. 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 Problem. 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 Nervös. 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 Kapten. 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 Herr. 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 Höja. Höja. Reparera. Reparera. Korrekt. Korrekt. Komisk. Komisk. Hylla. Hylla. Trevlig. Trevlig. Problem. Problem. Nervös. Nervös. Kapten. Kapten. Herr. Herr. Uppskatta. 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 Skall. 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 Vad. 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 Ganska. Ganska. Ganska.
Ganska. Fjärdedel. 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 Steg. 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 Passera. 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 Förklara. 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 Kommer. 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 Rulla. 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 Uppskatta. Uppskatta. Skall. Skall. Vad. Vad. Ganska. Ganska. Fjärdedel. Fjärdedel. Steg. Steg. Passera. Passera. Förklara. Förklara. Kommer. Kommer. Rulla. Rulla. Pengar. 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 Trubbat. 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 Krona. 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 Matvaror. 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 Ljus. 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 Fack. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Tunga. Tunga.
Tunga. Tunga. Låna. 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 Jord. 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 Pengar. Pengar. Trubbat. Trubbat. Krona. Krona. Matvaror. Matvaror. Ljus. Ljus. Schack. Schack. I alla fall. I alla fall. Tunga. Tunga. Låna. Låna. Jord. Jord. Excitera. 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 Maskin. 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 Inuti. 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 Olycka. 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 Både. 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 Välja. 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 Fjärde. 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 V. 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 Spara. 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 Sätt. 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 Excitera. Excitera. Maskin. Maskin. Inuti.
Inuti. Olycka. Olycka. Både. Både. Välja. Välja. Fjärde. Fjärde. V. V. Spara. Spara. Sätt. Sätt. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Ofta. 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 Fortfarande. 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 Ärliga. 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 Slips. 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 Någonsin. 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 Föredra. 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 Stånd. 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 Farlig. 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 Trubbig. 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 Hålla med. Hålla med. Ofta. Ofta. Fortfarande. Fortfarande. Ärliga. Ärliga. Slips. Slips. Någonsin. Någonsin. Föredra. Föredra. Stånd. Stånd. Farlig. Farlig. Trubbig. Trubbig.
Andra. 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 Allmän. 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 Respekt. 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 Vård. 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 Stad. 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 Strejk. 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 Snart. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Djungel. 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 Så. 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 Andra. Andra. Allmän. Allmän. Respekt. Respekt. Vård. Vård. Stad. Stad. Strejk. Strejk. Snart. Snart. Mycket liten. Mycket liten. Djungel. Djungel. Så. Så. Ämne. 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 Sinne. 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 Skala. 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 Skrika. Skrika. Skrika.
Skrika. Varför? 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 Fröken. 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 Vänlig. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Förtroende. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Ämne. Ämne. Sinne. Sinne. Skala. Skala. Skrika. Skrika. Varför? Varför? Fröken. Fröken. Vänlig. Vänlig. Gifta sig. Gifta sig. Förtroende. Förtroende. Bortsett från. Bortsett från. Oförskämd. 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 Äventyr. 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 Baseball. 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 Dölj. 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 Slott. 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 Ovan. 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 Ängel. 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 Därför att. Därför att.
Därför att. Därför att. Spridning. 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 Blod. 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 Oförskämd. Oförskämd. Äventyr. Äventyr. Baseball. Baseball. Dölj. Dölj. Slott. Slott. Ovan. Ovan. Ängel. Ängel. Därför att. Därför att. Spridning. Spridning. Blod. Blod. Dålig. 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 Användbar. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Något. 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 Någonstans. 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 Omfattande. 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 Kram. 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 Utbyta. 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 Ensam. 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 Dubbel. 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 Dålig. Dålig. Användbar. Användbar. En gång.
En gång. Något. Något. Någonstans. Någonstans. Omfattande. Omfattande. Kram. Kram. Utbyta. Utbyta. Ensam. Ensam. Dubbel. Dubbel. Tjuv. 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 Under. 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 Grotta. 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 Lugna. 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 Samla. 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 Eftersom. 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 Genom. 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 Tro. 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 Vandring. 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 Tur. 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 Tjuv. Tjuv. Under. Under. Grotta. Grotta. Lugna. Lugna. Samla. Samla. Eftersom. Eftersom. Genom. Genom. Tro. Tro. Vandring. Vandring. Tur. Tur.
en dinosaurie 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 svår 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 fyra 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 publik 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 bland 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 rik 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 klass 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 se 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 följ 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 en dinosaurie dinosaurie svår svår fyra fyra publik publik bland bland rik rik klass klass se se följ följ kvalitet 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 övergångsställe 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 tillhöra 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 universitet universitet universitet
Universitet. Utan. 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 Choklad. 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 Mening. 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 Vetenskap. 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 Makt. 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 Öva. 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 Kvalitet. Kvalitet. Övergångsställe. Övergångsställe. Tillhöra. Tillhöra. Universitet. Universitet. Utan. Utan. Choklad. Choklad. Mening. Mening. Vetenskap. Vetenskap. Makt. Makt. Öva. Öva. Bit. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Tå. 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 Gone. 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 Tidning. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Tandkräm. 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 Korkad. Korkad.
Korkad. Korkad. Fel. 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 Återställa. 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 Bit. Bit. Skaffa sig. Skaffa sig. Tå. Tå. Garn. Garn. Tidning. Tidning. Dela upp. Dela upp. Tandkräm. Tandkräm. Korkad. Korkad. Fel. Fel. Återställa. Återställa. Offentlig. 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 Sova. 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 Upprörd. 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 Klättra. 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 Cirkel. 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 Försäljning. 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 Annorlunda. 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 Tror. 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 Gräs. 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 Duktig. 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 Offentlig. Offentlig. Sova. Sova. Upprörd.
upprörd, klättra, klättra, cirkel, cirkel, försäljning, försäljning, annorlunda, annorlunda, tror, tror, gräs, gräs, duktig, duktig, salt, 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 viktig, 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 skörda, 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 ignorera, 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 bekväm, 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 schema, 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 högljudd, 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 spricka, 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 historia, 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 spela in, spela in, spela in, spela in, salt, salt, viktig, viktig, skörda, skörda, ignorera, ignorera, bekväm, bekväm, schema, schema, högljudd, högljudd, spricka, spricka, historia, historia, spela in, spela in,
Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Dikt. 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 Införa. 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 Cirkus. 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 Bad. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Tjäna. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Svänga. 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 Handla om. Handla om. Dikt. Dikt. Införa. Införa. Cirkus. Cirkus. Bad. Bad. Ha sönder. Ha sönder. Glömma bort. Glömma bort. Tjäna. Tjäna. Ha på sig. Ha på sig. Svänga. Svänga. Magont. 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 Tillåta. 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 Marsch. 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 Sjukhus. Sjukhus. Sjukhus.
Sjukhus. Redan. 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 Lyckönskan. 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 Perfekt. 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 Jobb. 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 Examen. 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 Känd. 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 Magont. Magont. Tillåta. Tillåta. Marsch. Marsch. Sjukhus. Sjukhus. Redan. Redan. Lyckönskan. Lyckönskan. Perfekt. Perfekt. Jobb. Jobb. Examen. Examen. Känd. Känd. Om. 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 Kort. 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 Lära. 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 Dubbelt. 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 Hårkan. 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 Packa. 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 Konstig. Konstig.
Konstig. Konstig. Mål. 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 Betyda. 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 Om. Kort. Kort. Lära. Lära. Dubbelt. Dubbelt. Hårkan. Hårkan. Packa. Packa. Konstig. Konstig. Mål. Mål. Betyda. Betyda. Solig. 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 Film. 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 Repa. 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 Ingen. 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 Snabbt. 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 Tyst. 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 Argumentera. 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 Slät. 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 Par. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Solig. Solig. Film. Film. Repa.
Repa. Ingen. Ingen. Snabbt. Snabbt. Tyst. Tyst. Argumentera. Argumentera. Slät. Slät. Par. Par. Reste sig. Reste sig.